Det är lördag den 27 juni och jag har anlänt Visby inför Almedalen 2015. Jag kan meddela att det är väldigt fint väder och det ser faktiskt ganska lovande ut nu inför den kommande veckan. Jag tänkte att jag skulle ta en liten stund för att samla mina tankar om de stundande intensiva dagarna. Det här är tredje gången jag besöker Almedalen och jag ville gärna dela med mig av hur jag tänker när det gäller att ta tillvara på de här dagarna. Almedalen kan tömma dig på krafter och du är här för att hämta inspiration, men kan också bli fullständigt slutkörd, har jag blivit, på ganska kort tid. Och det bästa sättet att bli slutkörd på, det är ju förstås att kasta sig rakt in med full kraft utan att tänka efter före. Så fundera varför du är här. Fundera över varför du är här. För din egen skull. Det finns möjligheter att lära sig inom en rad olika områden. Massor av olika områden. Du kan bli bättre på ditt jobb. Hitta exempel på historier som ger stöd för sånt som du redan arbetar med. Eller komma på nya områden som du kan inbegripa i din verksamhet. Och framförallt kanske få massa aha-upplevelser som får dig att kanske helt sadla om. Och det jag vill göra här är att komma lite med budskapet att genom att ta till dig om insikter eller av insikter från hjärnforskning så kan du maximera dina eureka-upplevelser. Och även om de inte händer på plats, för de här bästa idéerna tar ju oftast tid att växa, så kanske du i alla fall får med dig något frö eller någon grodd på en idé som kommer att slå ut i full blom senare. Du får förutsättningar för att få största möjliga nytta av det du upplever här på plats. Och ett av Almedalens oerhörda styrkor är ju faktiskt dess utbud av diversifierade ämnen. Och det är en styrka, inte kanske för att du då kan välja och hitta seminarium som handlar om det som du är mest intresserad av, utan för att det faktiskt är så att du bör gå på seminarier som hanterar vitt skilda ämnen. Och gärna sånt som du i förväg vet väldigt lite om. Det finns flera fördelar med det, inte minst överraskningseffekten. Genom att överraska din hjärna förändrar du din emotionella intensitet. Och den är ju ofta linjär. Man tänker ofta på samma sätt. Man tar till sig av sånt man redan tycker, eller sånt man redan kan mycket om. Så blir man inte så överraskad. Men genom att ge dig in på områden där din hjärna inte vet vad du kan förvänta dig, så motverkar du hypostress, som alltså är bristen på stimulans och som påverkar din förmåga att prestera. Och hypostress är alltså grogrunden för att bli uttråkad i det man gör, och det är ju sånt som vi vill minimera, att bli uttråkad. Men kanske den främsta anledningen som jag vill nämna är att du, när du då går på seminarier med vitt skilda olika ämnen och sånt som du inte har lyssnat på förut, så ger du din hjärna chans att vila, hur konstigt det än låter. För gång på gång så visar forskning att för att lösa problem så måste du ta ett steg bort från dem. Och genom att tänka för mycket på problem så blockerar du lösningar från att uppenbara sig egentligen. Och det är ett fenomen som kallas kognitiv inhibition. Men lyssna gärna på diskussionerna om dina favoritämnen, men för att få ut det mesta av dem så bör du också alltså lämna dem för en stund och få intryck av annat. Och här finns ju den möjligheten så oerhört tydligt. Som exempel så kommer jag gå på seminarium om podcasting. En av mina idoler, Roman Mars, kom från, han driver podcasten 99% Invisible. Han kommer vara här. Jag kommer gå på seminarium om psykologi, som ni märker ett intresseområde. Jag kommer gå på ett seminarium om Afrikabevakning, det vill säga hur medierna förmedlar den bild av Afrika vi får till oss. Och ett seminarium om näthatet, lite om e-hälsa, digital tillgänglighet för människor med funktionsvariationer. Så nu råkar jag ha väldigt många olika intresseområden. Men det är just därför jag vet med mig att ivrigt rekommendera det här sättet att agera på. Så fokusera inte bara på ett ämne. Ta intryck av många olika ämnesområden och låt sedan hjärnan arbeta i bakgrunden åt dig. Jag lovar att hjärnan, som faktiskt kan vara aktiv medan du vilar, kommer då själv bidra med kopplingar, associationer som kommer överraska och förvåna dig.
Och till sist så bör du förstås agera på det här sättet också, eftersom innovation är sprungen ur en förmåga att kombinera idéer eller artefakt som kanske tidigare aldrig kombinerats från ofta olika ämnesområden. Och det måste också nämnas, Almedalen ger oss faktiskt en perfekt plattform för innovation genom att den stora majoriteten som kommer vara här, de reser ju faktiskt hit. Och det är när vi reser som vi tar oss ur våra rutiner och de intryck som ligger till grund för vårt tänkande i vår vardag. Så när vi blir desorienterade så blir vi mer mottagliga för nya intryck och nya perspektiv. Och det tycker jag man ska ta vara på. Men glöm inte att andas. Låt hjärnan vila mellan varven. Drick mycket vatten. Njut av atmosfären. Lägg mobilen åt sidan. Le mycket. Så kommer bra saker att hända. Nu kör vi!